Hola amigos, skämt åsido, jag är hemma i Sverige igen så jag får vara väldigt svenska med er. Hej på allesammans och välkomna till dagens video. Idag är min första video inspelandes här hemma i Stockholm igen. Ingen mer pura vida, Costa Rica, allt sånt där igen. Idag vill jag faktiskt spela in en haulvideo och visa saker som jag köpte i Costa Rica. Och även paket jag fått hem från H&M och sen även lite smink. Så vi har lite allt möjligt att visa, men jag tänker att vi kör igång direkt. Om vi skulle börja med grejen för Costa Rica då, så har jag först och främst det här hårbandet som jag köpte i San Jose på lite random så här. Det var en butik, kostade 8000 kolones, vilket är alltså typ 9-8 kronor ish. Köpte även det här, fina, med lite någon dubbär i ett silke, eller såhär, siden slash manchester ljuslila material. Har använt det här en hel del också, men det här är mitt favorit. Kostade lika mycket. Jag köpte även en hel del souvenirer innan jag åkte hem, och då köpte jag först två stycken sådana här, eller två olika par, med sådana här fina liksom salladsbestick. Och då har vi det här som jag ska behålla själv, med lite fina fåglar på, stor Costa Rica, liksom handmålade, superfina. Jag köpte även ett till par, fast med sengångar istället, sin familj redan har fått. Det har också 7500 kolones, vilket är, jag vet inte, jag skriver det här i videon istället, jag kommer inte ihåg. På rakan kanske 80 spänn, 90, jag vet inte. Jag köpte även två stycken shotglas för 1800 kolones. Ett som är till mig och ett som är till min fina kompis Hanna, som gärna ville ha ett. De ser ut så här med lite sengångare och lite pura vida. Jag samlar på shotglas och köper ett från varje land jag är i, så att det här får liksom bli mitt Costa Rica shotglas. På en annan liten så här China shop så köpte jag en nice bralette som ser ut så här. Som är ganska lång. Det går ändå ner en bit på magen, vilket är väldigt fint. Och det kostar 3000 kolonis, vilket är 45 kronor. Det kostar faktiskt bara 2000, så ja, 30 spänn istället. 1000 kolonis är 14 kronor, så ja, 28000 för den där. På samma shop köpte jag även det här linnet, träningslinne, för 3000 kolonis, alltså 45 kronor. Ser ut så här, jag köpte likadant. Är väldigt, väldigt nice. Fint, cool. Coolt mönster. Det var egentligen ilägg i och med att jag tog ur dem. På en annan, det var faktiskt en matbutik i Montezuma, så hittade jag det här lilla setet med smocktopp. Och sen så hänger det liksom ett snöre som man antingen knyter runt halsen, eller om man har det bara hängandes ner i en liten rosett. En liten topp så, med matchande flowy byxa. Som har även den smock i midjan, så det liksom möts lite mot toppen. Och sen så jätteflowiga byxor. Och sen längst ner här så en dragsko. Man kan dra åt så antingen sen tajtare eller om den är löst. Jag föredrar ändå att ha den löst. Och den här, alltså det här är kanske det jag ångrar lite då. Det känns som att jag inte kommer använda så mycket i Sverige. Det kostade 180 kronor på det här sättet. Och det är så här liksom litet Costa Rica plagg. Och jag har bara använt det på en Costa Rica. Och jag vet inte mycket mer kommer använda det i Sverige. Men jag ska försöka i alla fall. Jag tycker i alla fall det var väldigt coolt. Sen på Forever 21 så köpte jag den här superfina svarta klänningen. Som har som en liten flärp här uppe. Och sen är den bara som en sidenklänning. Inte så jättetajt. Och bara flowing nice. The perfect little black dress. Som man alltid pratar om på alla bloggar 2014. Typ vad man skulle ha. Väldigt, väldigt nice. Den här kostade en hundring tror jag. 120 kanske. Något sånt det var på rea. På Stradivarius köpte jag en superfin väst. Den här köpte jag när jag var i San Jose. Ganska mycket i mitten på resan. Så jag hade på mig den en gång när jag var i San Jose. För att det var så lite kallt. Men sen i resten av landet så började det så varmt på sådana kläder. Men de har ju motsatt årstider. Så nu börjar det liksom bli vinter där. Så därför hade de ganska mycket liksom vinterkläder. Och sommarkläder på rea liksom. Men jag har redan använt den hemma i Sverige en gång. Och kommer använda den mycket mer. För det här är ju liksom en så bra sak att ha. Kostade kanske 180 spänn. 200, något sånt där. När vi var i Monteverde, vilket var andra stoppet, så var vi på en kaffechokladtour. Ni ser vloggarna hänger på att det är mer lite vart jag är i resan. Och där så, det heter Café Don Juan. Och där kunde man köpa kaffe som man hade gjort på just den farmen. Då köpte jag två stycken sådana här 100 grams paket, alltså det är inte världens största, men så här, det här var också kanske så här, dag 10, alltså jag pallade inte bära runt på det 40 dagar till, alltså så här, världens största kaffepaket. Nu köpte jag två stycken 100 grammare, en som är till min morfar och en som är till familj. Och så köpte jag en 50 grammare till min farfar, för de dricker inte lika mycket kaffe. Och de har redan fått sina, så det här är egentligen mormor och morfar som jag har kvar. Och den kostade 3 dollar för den här. När vi flög till Costa Rica så blev vi bundisar med han som jobbade i Lufthansa Monten, för våra väskor försvann, så vi hängde med honom jättemycket och försökte lösa det. Och sen så skrev vi större delen av resan med varandra på Instagram. Och sen när jag skulle hem så flög jag hem själv. Och då mötte han upp mig och gav mig en present. Alltså så gulligt, fina, fina han. Och då är det en liten kaffemugg från vulkanen Poas. Som vi tyvärr inte hann åka till. Vi åkte bara till vulkanen Arenal och Tenorio. Men inte Poas. Som ligger ganska nära San Jose.
Men du fick i alla fall en fin mugg av honom. Och så gulligt. Jag hade velat köpa en Costa Rica mugg men hade inte lite plats för det. Så då så fick jag en istället. Så det var ju perfekt. Och alltså, så fint av honom. Han gjorde även så jag fick bättre säten på flyget och allting. Alltså riktigt, riktigt sötis. På souvenirshoppen köpte jag även 3 par örhängen. 2 par har jag dock redan gett till min farmor. Så jag kan lägga in ett klipp på de här. Jag köpte 2 stycken par som den här. Med små papegojor typ. Ett par som heter mig. Det är de jag håller i just nu. Och ett par till min farmor som jag redan har fått. Och sen så var det även ett par med sengångare. Om man kostade 1000 kronor styck. Alltså, eller för ett par obviously. A.k.a. 14 kronor. Så man kan vara lite färgglad och lite costarican här hemma i Sverige. På mataffären Masomenos, som typ är uppköpt av Walmart, eller de äger, alltså hela Costa Rica är ju liksom bara så influerat av USA. Där i alla fall så hade de såna här små minideos som ser ut så här, som är 30 ml, en vanlig tror jag är 50 ml. Och en vanlig kostade 35 kronor typ. De här kostade bara typ 6 kronor. Och de är liksom mer än hälften så stora. Så det här blir så mycket billigare. Alltså det här blir liksom 12 spänn. Alltså en tredjedel av priset för mer. Ja. Jag köpte så många små. De här tyckte jag var så fina. Och perfekt att ha liksom en liten väska också. Att ha on the go. Så de här är jag mycket, mycket nöjd över. Mitt bästa köp. Nej men typ. Sen när vi också var i San Jose så gick Emmy iväg och hade lite shopping typ på stan själv medan jag var hemma och pluggade. Och då hittade hon 2 sådana här tröjor. Från är liksom fake från Adidas. Kostade 1000 kolonner styck, alltså 14 spänn. Jag fick en lila för att jag använde jättemycket lila. Och hon fick en rosa, hon använde jättemycket rosa. Hon hatar lila. Det här, och jag hatar den rosa som hon hade. Alltså det är såhär babyrosa, det är verkligen inte min färg. Passar inte alls för mig. Eller hatar kanske starkt ord, men det passar verkligen inte mig. Hon gillar verkligen inte den här färgen. Men de här färgerna är liksom också så oss. Så hon hittade de här. Och det var väldigt kul. Så hon surprisade mig med en sån här fina, fina tröjan. Den är helt nytvättad. Den är fortfarande blöt. Liksom. Det är därför den hänger på en galler för att torka. Sista saken jag tror jag köpte i Costa Rica är det här ögonbrynsgället från Essence. Kostade, jag vet inte exakt, kanske 20 spänn eller någonting. Innan jag åkte hem så beställde jag hem lite smink på Coco Panda. Så det skulle hinna komma hem innan jag liksom landade typ. Och det hann jag göra. Jag beställde hem 2 nya beautyblenders som min var så äcklig efter resan. Det var 70 kronor för en eller 90 för 2. Så jag köpte 2. Det var ganska bra att ha. Det här är bara från Real Techniques. Jag länkar allt sånt här smink i och även klänna som kommer sen i beskrivningen. Men Costa Rica grejerna är ju lite svåra att länka och ens köpa för er typ. Jag köpte även en ny sån här min favorit mascara. Jag vet inte vad den här kostar exakt. Kanske 70 spänn, 80 spänn eller någonting. Den här använder jag liksom hela tiden. Den hade jag ju så, så bra. Det blir verkligen min go-to. Det blev en i Intense Black Maybelline Sensational. Jag fick även med en liten sån här ansiktsmask grej från L'Oreal. Den fick jag med gratis. Och sen så beställde jag hem 2 stycken sån här elf bryngel. Den tycker jag är skitbra. Det är det på mig just nu på brynen. Jag tycker de här är asnice att ha i alla fall. Annars kan det lätt se. Ifall jag liksom inte har någon smink alls. Och sen så lägger jag bara på min mörka ögonbrynsgel från Kaja. Den som ser ut så här. Då blir det en ganska stor skillnad. Och nu har jag också råkat raka av lite av min bryn här bak. Så att nu kan jag inte använda den här. För att då kommer det bli som att jag brynet tar slut. Det blir märkligt. Och därför tycker jag att de här är så jävla nice. För att de här verkligen bara lyfter upp stråna lite. Och gör att det blir lite mer fyllighet i brynet. Utan att egentligen man ser så sminkad ut. Så de här brukar jag köra i princip varje dag. Alltså i alla fall om jag ska gå ut. Just det, jag är i karantän efter den här videon. Jag håller på att göra covid-tester och allt möjligt. Eftersom jag har varit utomlands. Men ja, de här tycker jag är skitnär. De kostar bara 30 spänn på Coco Panda. Så därför väljer jag 2. För de har slut sålda jättelänge också. Så därför passar jag på när det ändå fanns in stock. Sen så har jag även beställt hem lite grejer då från H&M. Så det har vi här. Mycket, mycket nöjd med den här beställningen. Jag beställde hem 2 stycken sådana här linnen. De här använder jag alltså titt som tätt. Alltså jag har 3 vita och 2 svarta redan som innan. Men mina vita börjar typ bli gula här från, liksom, från svett. Och liksom bara säga jag har fläckar på dem allt möjligt. Så jag ville bara ha 2 nya. Den här är i storlek medium och kostar 69 kronor för en. Så vi har en här och sen även en till. Sen beställde jag hem 3 stycken par likadana jeans. Och de heter, ska vi se, vid twillbyxa. Jag brukar typ alltid ha 44 i H&M jeans. Men Hanna sa att de här var ganska små i storleken. Så då beställde jag hem en 46 och en 44. Då gick jag ner ganska mycket i vikt i Costa Rica. Så att 44 var tyvärr lite för stor nästan. Men jag ska behålla dem ändå bara. Jag orkar verkligen inte hålla på att byta. Så jag behåller 44. Det får funka så. Jag har ett par i svart. Jag har ett par i beige och jag har på mig ett par i grönt as we speak. De är skit, skit nice. Jag kan faktiskt visa de här gröna på nu direkt. Upp här. De här är lite stora, alltså i middag. Och de blir ju till och med alltså, utsträckta, eller så är det som uttöjda sen. Men ja, skitsamma. Så ser de ut.
De, alltså, om man har, det vill också bara säga, jag är typ 1,79-1,80 lång, men jag har liksom inte så jättelånga ben. Alltså klart att jag har långa ben om du jämför mig med en person som är 1,60, men till exempel om du jämför mig med Emily som är 1,70, så har jag, alltså, hon har mycket längre ben än vad jag har. Hon kan inte ha mina byxor till exempel, för de är för korta för henne. Men på mig funkar det perfekt, så det jag vill säga är att även om du är kortare än mig, men om du har liksom så här jättelånga ben, så kanske du inte kan ha dem, för mig var tydligen ganska korta i benen. Så Hanna, för att Hanna, nu blir det ganska viktigare, Hanna är kanske 1,67 eller någonting, och hon kan inte ha med på mig för korta för henne, men för mig funkar de perfekt. Ni ser mina fina avokadostrumpor också. De kostar även bara 150 spänn, vilket är helt sinnessjukt billigt. Och sen, ja, ganska bra i rumpan också. Så de här har jag även i svart och en jättefin beige, som är ganska så här kall och grå, typ, så det var väldigt, väldigt nice. Inte så här gul och, jag kan visa om ni jämför med på andra par. De, man ser tydligt, är mycket mer varma. Sen då, för att matcha, för att kanske det är så ett grön i vårens färg, vem vet, så köpte jag hem den här superfina lilla blusen som ser ut så här. Den här tog jag i en stor large, den är superfin med liksom lite wrinkle, liksom lite ihopdraget här. Man kan inte dra upp den mer, utan det här är bara en fake snöre. Den här passar utmärkt, till och med lite för stor på brösten, vilket är ovanligt på såna här tröjor. Men den är ganska kort, så jag kan inte byta till en medium, för att jag har istället jättelång överkropp. Om jag inte skulle ha långa ben, så har jag i alla fall lång överkropp. Så för mig, för mig blir den här, alltså, den funkar precis till de här byxorna, men jag kan inte hålla på att lyfta upp armarna hur mycket som helst, utan behöver dra ner den. Så det är väl det. Oh, men den funkar och är super super fin. Perfekt liten tröja som är liksom vardaglig med en twist. Sist men inte minst så har vi den här superfina klänningen som ser ut så här. Den kostar bara 150 spänn och har samma liksom liknande stuk som, alltså, blusen, med liksom den här runt brösten och så här lite puffärmar så här. Här har ni mönstret nära och sen så går den bara ut så, inte så jättetajt. Den här är också lite för stor. Jag funderar på att jag ska byta den till en mindre storlek. Jag tror att jag ska göra det. Den är även ganska lång, alltså den går liksom typ inte knäna, vilket kanske är lite ovanligt. Jag funderar på att jag ska vika upp den lite. Det känns lite mer naturligt, eller så lite mer användbart. Snälla, jag vill visa mina bruna ben för alla. Men ja, det var nog allt för den här videon. Hoppas ni tyckte om den och att ni har det så jättebra. Så hörs nästa. Nu är jag hemma igen, så kommentera jättegärna era videoförslag, så kan jag fixa lite videos hemifrån åt er. Ha det bäst, så hörs nästa. Puss och kram.